Intresset för sportfisket har ökat lavinartat de senaste åren. Samtidigt som allt fler väljer sportfiske som fritidsintresse så väljer de också att släppa tillbaka sin fångst i allt större utsträckning, så kallat catch and release-fiske. Att återutsätta en fisk kan ske av flera olika skäl. Det kan vara helt frivilligt, men vissa fiskarter måste, om de fångas, släppas tillbaka på grund av olika orsaker. Det gäller fredade arter som till exempel är hotade att försvinna. Det kan vara fredningsområden för att skydda arterna under lek. Men utöver detta så finns det även minimimått för många arter. Innan jag börjar fiska så tittar jag mig omkring och ser så att allt är i ordning. Så man har sina tänger, man har koll på var hoven ligger, avkrokningsmatta. Om man nu ska mäta eller till och med väga fisken så ska alla saker ligga framme så att det går snabbt när man väl har fångat fisken. Och det här fungerar ju egentligen oavsett båt eller även om man fiskar från land. Så att man verkligen har redskapen nära. Så förberedelser är väl nyckeln tror jag för en snabb och smidig release eller återutsättning. En bra catch and release handlar inte bara om att fisken ska överleva. Det finns betydligt fler nivåer av effekter av catch and release än att fisken överlever eller ej. Och det har att göra med både fiskens bästa men också fiskets bästa. För får vi andra effekter av catch and release, det kan ha att göra med beteendeeffekter som att fisken blir passiv, vilket man vet att catch and release ofta leder till. Det kan ha att göra med minskad tillväxt, sämre kondition. Ganska många saker som man kan förknippa med ett sämre sportfiske. Och såklart att fisken inte mår bra. Så man ska akta sig för att tänka, ja men den simmade iväg, den klarade sig nog. För det är i mitt huvud inte samma sak som en lyckad catch and release. En lyckad catch and release är att fisken så snart som möjligt återgår till en normal funktion som den hade innan den fångades. Ja, satt den. Ja. Det kan ju också vara bra att hjälpas åt när man underlättar ofta i catch and release. Exempelvis förse människor med verktyg. Och en release blir inte så mycket bättre än sådär. Långt ut i käkpartiet, snabb avkrokning och så iväg utan att man vidrör fisken. För att vidröra fisken ska man också undvika om man kan. På grund av fiskens slemskikt då, som är väldigt viktigt för fiskens förmåga och han motstår bakterieinfektioner. Petter, här sitter vi vid ett väldigt hårt fiskat vatten i Blekinge. Hur ser du, om man säger catch and release som förvaltningsmetod? Anser du att det räcker? Nej, jag skulle nog säga att det är ett redskap av flera som måste användas för att vi ska kunna dels bevara beståndens status, så att vi har, om vi kan kalla det friska eller välmående fiskbestånd, produktiva. Men också att vi ska kunna bevara ett produktivt sportfiske, för det är två olika saker i viss mån. Det kan finnas mycket fisk fast de är svåra att fånga och då blir sportfisket sämre, vilket inte heller är optimalt utifrån de människor som vill sportfiska och turism och så. Jag tror att catch and release det är väldigt värdefullt och det är helt bärande för många saker, exempelvis minimum och maximimått. Men det behöver kompletteras. På många platser har vi ett väldigt högt fisketryck. Och det första som sannolikt sker är att vi märker att fisken kommer ändras i huggvillighet. De kanske byter plats, de kan tappa i kondition, vilket är en indikation på att bestånden är under för högt tryck. Och då är ju sportfisket i viss mån självreglerande, att man kanske byter områden. Men som den här viken då, där det är fortfarande ett högt tryck, har varit ganska länge, så tror jag att det är viktigt med kompletterande åtgärder. Och det kan ha att göra med att minska trycket, för i slutändan handlar det om fisketryck och hur många fiskar som fångas. Och då kan man ha fredningstider eller hela fredningsområden som man har visat i studier är väldigt
värdefulla och produktiva redskap för att främja bestånden. Det bör nog kombineras tror jag för att man ska långsiktigt få hållbara fiskbestånd och hållbart sportfiske. Men hur ser du på vägning och mätning av fisk? Och foto då? Ja, generellt sett så tycker jag man ska undvika det i största möjliga mån. Det finns ingen anledning att mäta och väga alla fiskar man får, som jag ser det. För att det är ju en belastning på fisken, för det blir mer hantering och det blir mer luftexponering. Sen är det såklart så att man kommer fånga fiskar, förhoppningsvis om man är lyckosam, som är speciella, som man kanske har jagat eller letat efter en längre tid. Eller att det är ens första fisk så att säga. Man kanske aldrig fått en gädda innan. Det är klart att det är väldigt trevligt och fint med ett minne av den fisken. Och då finns det väl en del saker man ska fundera på när man gör det då. För det första, vilken fisk som är värd att utsätta för hanteringen, det är upp till var och en att bestämma. Och det kommer skilja sig mellan sportfiskare och hur erfaren man är och hur unik just den fångsten är. Personligen kan jag väl tycka att har man fångat 200 gäddor över 90 cm liv så kanske man inte behöver fota den 201, men det är min egen syn på det. Samtidigt som ett barn som får sin första gädda på 2 kilo såklart kommer bli överlycklig för den, för det är något unikt för den personen. Men när man då ska göra det här så återigen, precis som vid själva catch and releasen, så handlar det om att vara förberedd. Kameran ska finnas framme, man ska veta om vi säger att man är själv i båten så bör man veta hur man då kan ta bild utan att man håller kameran själv om man nu vill vara med på bilden. Och att fisken då i den bästa världen vilar i hoven. Så den får ju absolut inte ligga i båten och vänta på att man ska vara klar. Så man förbereder allt, sen lyfter man in fisken och tar en snabb bild. Mäter den och väger den. Och vägning är ytterligare ett moment som tar tid. Och i moderna sportfiske i Sverige så blir det ju allt mer tydligt att man siktar på längder snarare än vikt. Och utifrån hållbart catch and release så är det att föredra. För det går snabbare att mäta en fisken än att väga den. Sen är det hur vi håller i fisken. Och då ska man ju undvika att hålla fisken vertikalt under någon längre tid. Precis i landningen. Landar man med hov så är det kanske inte någon sak. Men tar man ett gällocksgrepp så är det såklart så att fisken kommer att vara vertikal under en väldigt kort tid. Det tror jag inte är något problem. Men man ska inte hålla fisken vertikalt. För det som händer är att magpaketet trycks neråt. Fisken är ju utvecklad för att befinna sig i vatten som har en lyftkraft. Så man ska ge fisken stöd. Man ska se till att ha fuktiga händer. Precis som vid hantering vid catch and release, om man måste ta in fisken. Man ska undvika att hålla fisken högt. För skulle fisken komma loss så att säga, så vill man ju inte att den dunkar ner ifrån stående höjd. Vi säger att jag står med en gädda här och tappar den, så blir ju fallet, den fisken kommer inte klara sig. Det kan jag nästan, eller klara sig kommer åtminstone vara kraftigt påverkad av det fallet. Så sitta på knä tycker jag är att föredra. Hålla fisken lågt nära marken och göra det snabbt. Ibland så kan man ju tänka sig att jag vill visa den här fisken uppskattning då för att det är en fantastisk fisk man har fångat. Men den största vördnad man kan visa för en fångad gädda, det är ju faktiskt att släppa tillbaka den så snabbt det bara går. Vi ska undvika att hantera dem mer än nödvändigt av många anledningar. Varför räcker då inte det enbart med catch and release? Dels så har vi en dödlighet och hur hög den är, det varierar jättemycket mellan art. Om vi pratar gädda så varierar det också jättemycket mellan individer och det har att göra med hur fisken är krokad och vattentemperatur och annat. Så vi har en dödlighet och den kanske kan vara 1%, den kan också säkert vara upp mot 10% beroende på situation. Men vi har också andra effekter av catch and release. Vi har beteendeeffekter, det vet man att man har. Man kan också tänka sig effekter på reproduktion eller annat. Och det vet man inte så mycket om. Och när vi inte vet vad det har för effekter så kan vi inte fortsätta, eller vi kan inte bedriva catch and release sportfiske utifrån någon form av idé att så länge vi gör det så finns det inga problem. För så är det inte. Det finns problem, men de är betydligt mycket mindre såklart än om vi skulle slå ihjäl fiskarna. Men vi bör nyttja någon form av försiktighetsprincip tills vi vet med fast vetenskap att nej, det finns inga effekter. Och det kommer krävas hårt tryck för att få effekter på beståndsnivå så att säga, att vi får färre gäddor. Men innan vi vet det så tycker jag personligen att man bör undvika fisketryck under
specifika perioder när individerna kanske är mer känsliga. Vi kan tänka oss då hög vattentemperatur, också kanske lektid. Och fiska på lekande fisk precis i anslutning för och efter lek är inte helt okomplicerat. När gäddan honan då har sin robb, så dels är de tunga och de är ju sävliga. Det vet många som har fångat en stor gäddhona att de är ju lite försiktiga och det finns en anledning till det. Så att då hantera en sån fisk, en stor fisk med rom, följderna där vet vi inte. Vi vet inte hur det påverkar själva romkvaliteten, även om det finns nyliga studier som säger att det verkar fungera ganska bra på romnivå. Men sen är ju en lek är ju en interaktion mellan en hane och hona och det vet vi inte alls hur det påverkas av eventuella beteendeförändringar. De kanske backar ut ifrån lekområdet eller vad som helst. Så jag tycker nog att man ska ha med sig att catch and release är inte lösningen på allt. Det är ett av flera redskap. Men vi bör ha i beaktning att under specifika tillfällen så är det inte sannolikt optimalt. Där kom den. Den är inte stor. Jo, den är bättre. Ja, den är bättre. Och det var en lite bättre fisk som många säkert har varit intresserade av att mäta. Men den mår ju bäst av att gå tillbaka direkt som den där gjorde. Satt ganska djupt, ingen blödning, väldigt enkel avkrokning. En krok, ullinglös, då går det nästan alltid väldigt enkelt och smidigt. Men Petter, vilka är de viktigaste faktorerna för en lyckad återutsättning? Ytlig krokning så man undviker blödning. Minimera drillningstiden, utmattningen av fisken. Minimera hantering, helst att fisken släpps tillbaks eller avkrokas i vattnet. Det skulle jag säga är de viktigaste sakerna att tänka på. Eller försöka sträva efter. Men det är inte alltid så lätt. Nej, och alla de komponenterna kan man ju inte råda över helt och fullt. Hur kroken fäster är ju har ju inte bara med att göra hur vi fiskar utan såklart även gäddans beteenden och dess jaktinstinkt och hur aktiv den är just när man fiskar på den. Och hur de är krokade kommer påverka kanske inte drillningstid men hanteringstid väldigt mycket så att det går lite hand i hand. Hanteringstid och hur fisken är krokad. Ja. Men du kan ju alltid minimera. Man ska alltid sträva efter att hålla drillningstid och hanteringstid, alltså exponering i luft eller hantering överlag, så kort som möjligt. Där kom den. Är det hov? Ja, den är lite bättre. Snyggt. Så nu har vi fått en lite bättre fisk som vi tänkte mäta och ta en lite närmare titt på. Och då tänker vi att vi krokar oss av fisken i hoven när den ligger i vattnet fortfarande för att minimera tiden ovan ytan. Så då ligger den här lugnt och fint, hullinglöst, smidigt. Så, fukt i händer, fukt i matta. Om man nu ska ha en vikt så är det dags att ta fram vågar och annat. Och det är bra då att ha en hov som ett komplement till gälgrepp för det ger ju lite arbetstid i en sån här situation där man kan jobba lite lugnare än om fisken hade varit ovan ytan då. $78. Så släpper vi den här fina fisken. Släppa tillbaka en stor fisk, en riktigt stor gädda. Det kan vara ganska smidigt att göra direkt från hoven. Att man i princip vänder ut och in på hoven. För att hålla en stor fisk blir en belastning på fisken. Så har vi en fisk på någonstans 10-15 kilo så är det ganska smidigt att använda hoven och låta den vandra ut från hoven i lugn och ro. Men Petter, nu har vi varit ute en hel dag och fiskat här. Vi har haft tur med många fiskar som har krokats ytligt. Jo, men utifrån
Vid drivet av catch and release så har ju det här varit en väldigt tacksam dag. Ytligt krokade fiskar, enkroksstacker och hullinglöst, och då går det snabbt i nästan alla fall. Utmaningen kommer ju när man ställs inför en situation när en krok sitter djupt. Och som jag sagt tidigare idag så handlar det om att vara förberedd både i tanke och i praktik. Så man har tänkt igenom hur man ska göra och kan göra det snabbt och effektivt. Minimera all form av interaktion med fisken kan man väl säga. Ja, och vi hoppas ju att detta har kommit till nytta, det här som Petter och jag har pratat lite om idag. Och tackar för att ni har tittat. Så använd utrustning som är dimensionerad efter den fisk som du tänker fånga. Se till att vara väl förberedd vid landningstillfället. Tänger, avkrokningsmatta, eventuell kamera, våg och annat ska finnas nära till hands när fisken lämnar vattnet. Försök att alltid minimera landningstiden så att fisken kommer in till båt eller land så snabbt som möjligt efter krokning för att minska utmattningen hos fisken. Var kroken sitter i fisken är avgörande för effekten av catch and release. Sitter den djupt med blödning så ökar dödligheten. Vi vill därför genomföra catch and release på så sätt att vi försöker få kroken att fästa så långt ut i mundelarna som möjligt. Naturliga beten som betesfisk är kända för att ofta kroka djupt. Samma sak med beten som fiskas långsamt och med långa spinnstopp, som exempelvis spinnfluga. Undvik att bedriva fisken i en märker djupa krokningar. Byt bete eller fiska snabbare eller på något sätt minska sannolikheten för djup krokning. Det här kopplar också vilken krok man har. En krok kanske är bättre än flera trekrokar. Och hullinglöst är definitivt bättre än en trekrok med hulling. Vattentemperatur är avgörande för i princip allt hos en fisk. För många arter vet vi att hög vattentemperatur är direkt skadligt när det gäller catch and release fiske. När det gäller gädda så gäller sannolikt detsamma. Vi vet inte när negativa effekter av temperatur infaller på gäddfiske, men vi vet att de kommer infalla. Därför bör vi nyttja försiktighetsprincipen och avstå gäddfiske med syfte att bedriva catch and release vid höga vattentemperaturer. När det är läge att bada så badar vi, och övriga tiden av året kan vi fiska catch and release. Grundregeln: hantera alltid fisken så skonsamt och snabbt som möjligt. Den gör sig bäst under ytan.